also like is when he just throws up the slalom ski like this. Yeah. It's so aggressive. It's so aggressive. It's amazing. Mats är otroligt stabil. Han är genomtränad. Ser ut som en brottare i kroppen. Han är definitionen av trägen vinner. Otroligt seriös. Går igenom alla minsta detaljer han kan. Jag gillar att skratta så liksom, så att jag försöker ändå, det är ju trevligare att gå lite halvt oseriöst och skratta än att vara för seriös. Och när jag säger seriös, då tänker jag kanske mer på det är inte så jäkla viktigt alla gånger vara. Man kanske inte behöver säga perfekta saker om man blir intervjuad eller man, så länge man inte säger helt vansinniga saker, så tycker jag inte att det, då kan jag säga lite märkliga saker, det är ingenting jag lägger så mycket vikt vid. Men jag ska vara helt ärlig, så går jag inte och funderar så mycket på vad jag är för någon. Jag är väl någon bara, och så får man hoppas att det funkar hyfsat för de som är runt en. Because when you push in this direction, yeah, like a speed. When you push in this direction, yeah, without speed, you have a short break here. Now I think it's better. Tekniskt sett har Mats väldigt många styrkor eftersom han åker. Ja, det är ingen som åker perfekt, men han är väldigt nära. Han gör inga utsvängningar med armar eller hit och dit. Han är otroligt stabil i sin position. Och han lyckas hålla det i brant som flakt. Jag tror för Mats del handlar det om att övervinna sitt huvud ännu lite till. Att han i huvudet ser sig själv vara etta. Och jag tror faktiskt att det börjar komma. More. As you can. We try. Yeah, for sure. Good. Jag är finish nu. Skulle jag utnämna någon i hela världseliten som seriös, så är det Mats Olsson. Han tar otroligt bra hand om sitt material. Går igenom varenda pryl, att det ska vara rätt. Tvätta sina pjäxor, vilket ingen gör. Sen har vi med träning och kost, så det är så väl genomtänkt. Om du skulle ranka då i din vardag, liksom, vad är det som måste vara? Det här måste vara perfekt liksom, för att dagen ska gå ihop. Jag tror det är så här. Jag är inte sjuk i huvudet så liksom. Så här, mjölkpaketen måste stå på ett visst sätt i kylskåpet. Allt ska ligga så. Men jag gillar ju om det typ är lite snyggt i kylskåpet. Om det är lite snyggt i typ diskmaskinen också. Att det inte huller om buller. Så det är mer sådana små grejer att... Jag gillar att ha det rätt så städat i väskan, men det är inte så att t-shirtarna ligger i plastpåsar liksom. Så det är inte liksom... Man kanske mer ska säga att du är mer noggrann. Ja, jag tror också det faktiskt. Mer att jag gillar lite så här, ändå lite ordning och reda runt mig liksom. Men inte... Nej, för det är ju inget som riktigt... Ja, noggrann. Vi kör på det tycker jag. Om man ska nämna någonting mer som beskriver hans seriositet, så är det hur han är i gymmet. Hur noga han väljer vad han ska köra, vilka träningsprogram, även hur han ska äta. Han är väldigt duktig på det. Jag tror med åren också så märker man ju lite. Jag märker mina styrkor, mina svagheter. Och de här svagheterna, man kan alltid säga att man måste bli bättre på sina... Man är aldrig bättre än sin svagaste länk liksom. Men jag kommer aldrig att bli någon konditionsatlet. Det måste du kunna känna igen dig i. Det var ju där vi var likadant. Ja, exakt. Och då vet vi att där kan man ju liksom, det känns ungefär som att man ska gå och ställa mig och slå huvudet i väggen här. Träna kondition. Ja. Och sen så går jag därifrån, så har det inte hänt så mycket. Nej. Och då blir man efter ett tag så... Jag kanske ska satsa på mina kvaliteter istället. Försöka bättra på dem. Mats är bana.
Vi har ju pratat lite om att man skulle vilja ändra när du syns i tv-rutan när du ska starta. Så står det ditt namn och så är det någon ful bild liksom. Men att man hade ett artistnamn. Då har vi Guldmunken. Ja. Att Mats fick smeken om Guldmunken, det har, ja, det är på honom, han sa det själv faktiskt. Och det är ju att han hade avhållsamhet i ett år, två gånger. Helt ärligt så är det nog faktiskt lite så. Det ligger nog ganska mycket i det att fastän det här, man fokar ju på skidåkningen alltså. Det är ju inte ett jobb som tar all din tid. Men mentalt så tar det mycket tid. Så det är ju, det är rätt sjukt. Man får ifrån att man har ju inte mycket semester på det viset. Så det är väl där det kommer in då. Att Guldmunken. Jag tror inte det är så mycket som krävs för att man ska ta medalj på OS. Han behöver bara ha den där dagen då det stämmer och att han kanske släpper lös lite mer än vad han brukar göra. Han är väldigt taktisk i åkningen, vilket är fördel om du ser över en hel säsong. Men ska du sätta det på en tävling så kanske du måste släppa lös lite, och det är det han behöver. Fokus där och då liksom. Du har inte så mycket minuter på dig på en säsong att prestera. Så det gäller ju att försöka att inte vika ner sig rent mentalt någon av de försöken du faktiskt har. Tycker jag. Så det har blivit mer viktig fokus, eller något jag lägger mer och mer fokus på, tycker jag. Var redo och ja, vik för fan inte ner dig, Olsson. Lite så.